Vi stryker i lopp 7, 5 Parveny, 11 Ready Tonight. Jag är redan helt utbränd inför den här omgången. Jag har minst en vecka semester efter det här, kan jag säga. Du är ju för fan på semester. Ja, men det här kan jag säga, att det här är inte semester, Patrik. Det här är en... ja, jag vet inte vad det är. Jag skulle kunna sitta här en timme och gråta ut om hur jobbig vecka det har varit här i Lissabon. Dels med pissväder. Alltså enormt skitväder. Sen en treåring som man... Eller ja, ett barn man lär inte använda blöja. Kombination med att alla lekparker och området är stängda. Kombination med att man bor i ganska trångt tvåa, två vuxna, två barn. Kombination med stopp i toaletten. Ja, det är... Det svag inledning på Portugal-vistelsen. Ja, jävligt svag. Det är faktiskt, hade det inte varit så att min mamma kommer i veckan så hade vi åkt hem. Vi bara känner till Pallanten. För väderprognosen ser inte så... Det är lite bättre ut, men ändå liksom inte wow, det är fortfarande regn i princip varje dag, en skur eller två. Yeah. Men så är det. Så är det. Så är det. Så är det. Ja, absolut. Jag ska dra igång den här. Jag fick en annan grej här samtidigt. Så. Här bredvid mig sitter han och vinkar. Göran Borgås. Vad säger han? Ja, det är Borgås. Tjena. Tycker du? Ja, jag vet inte om jag är med faktiskt. Jag vet inte om jag är med. Patrick, jag säger alltid när vi träffas. Le Patrick Monsieur. Neves, har han verkligen gått bra? När tycker att han är lite svag? Tror det är en bra spik faktiskt. Tycker jag, ja, jag talar på honom. Kolla, Borgås. Det är en sändning. Lå uppe. När han bara slänger ur sig. Olle Go. Han är ju bara för dålig. Låg han uppe? Ja. Och liksom skämdes ihjäl. Så jag fick gå och be om ursäkt. Ja, fan, det kan jag stoppa. Ja. Fan, vi väntar in några till här. Hej allihopa. Håller på med lite grejer här samtidigt. Med ursäkt för att jag inte har tagit chatten. Jag ska göra det om 30 sekunder. Galne Gunnar, han är bäst. Han vet mest om BVS. Sensuell omovimento, sensuell. Sensuell omovimento, muy sexy. Sexy omovimento, muy sexy. Sexy. La bomba. La bomba. Jackpot-systemet redan slutsålt. Vi har inte öppnat det än, Mr. Gustav. Hej allihopa. Jävla många där som skriver om Winterburn senast, David. Vad gjorde vi där? Stekte vi den det sista vi gjorde? Vi stekte Winterburn sista vi gjorde för den kosten. Och folk förstår inte det, men det blev bra ekonomiskt ändå. För att vi hade klivit av tidigare. Men visst, det är klart att det var en vi snack om. Har inte spelvärdet sjunkit med styckena? Marginellt ska jag säga, Björn. Det är ändå så pass exceptionellt på det här. Men det är klart. Det är klart. Vi har sett bättre omgångar har gjort. Men vi har också sett många sämre. Rent om man bortser från jackpotten. Något kort ord om Henry Rogemoen igår, Petter. Ja. Ja. Vad fick han för det där? Vad fick han? 6250 i böter. Som jag förstod det är ju inte så ofta... Han har dömts för stallkörning i Norge, men det händer nu i alla fall. Ja, det var skandalöst pinsamt faktiskt. Men han har ju agerat lärligt. Kommer ihåg, Johnny Takter skulle köra den här custom
Chifa heter den. Och i uppföljningslöpning med vägrar köra upp för att han tyckte inte hästen var i skick. Nu försvann du, Niva. Jag hör dig, hörde du mig? Ja, du försvann. Men du hör mig nu. Det var bland det värsta man har sett. Custom Chef ska ju springa på innerspår bakom hästar till de går i mål. Ja, nej. Och så började han prata om att hästen blev het. Hästen var inte alls het. Och så på full drivning där efter 500 meter när han kör till. Nej, nej. Tjena, Basse Bruce. Pajar, pajet. Ja, han är kall. Han är kall. Jaha, kasta bort alla trötta någon gång. Man kan ju skita i att spela till Norge om man inte vill. Vi har ett spelutbyte med dem. Jag förstår att vi kör till Norge. Och jag, bland annat, Patrik också ganska ofta skiter ofta att spela till Norge förutom när det är V7 lördag. Jag spelade inte en krona igår. Så att man kan bara passa det. Men vi måste ändå förstå att det är liksom ett utbyte. De spelar inte våra poler och det gynnar svensk transport. Då får vi ge bort dem någon gång då och då. Och svårare så är det inte. Han är kall hojemån, men vi har väldigt många sköna normen, bortsett det. Ni vet ju Öyvind bland annat och gänget. Ja, det ska bli gött att höra Patrik greffa BG i första. Det är påskens Claes Spik, säger Travfantasmen. Oj vad jag inte håller med. Oj vad jag inte håller med. Vem stoppar med Månlycke idag? Ja, han själv kanske. Är han häst som bara hundar? Mm. Okej, han fick E för stallkörning och han fick E kört för bästa möjliga placering. Ja. Jag hade ju, jag vet inte vad jag ska säga om det. Patrik Reffa var inte STS insatt, tycker jag, ganska bäck. Vem är STS? Stolly Show? Nej, alltså Stolly Show var okej, han är inte bättre, Antibier. Han värmde ju dåligt, sa Frode, var inte nöjd med honom och sådär. Men ja, det är helt enligt linje. Vi dissade honom efter senast då, att han ska vinna med fjärde spår fram i dödens mot de där hästarna. Det är helt förväntat. Vi kör igång, Patrik. Mm, gärna. Om du bortser från att det är 85 miljoner extra, det vill säga rekord någonsin på V75 i form av extra pengar. Det kan bli högst pott någonsin också. Det rekordet är ju på 128 miljoner i sjurättspotten från november 2018. Det krävs det 168,5 miljoner tror jag det var omsättning. För att det ska bli rekord i omsättning krävs 201. Det tror jag är chanslöst med tanke på att det är en söndag. Det krävs att det ska vara en lördagsomgång för att det ska kunna ske. Men vad säger du, bortsett från att det är jackpot i övrigt, vad tycker du om loppen liksom rent spelmässigt? Ja, 3 plus svag 4 tycker jag. Ja. Det, och vad grundar man det på? Jag tycker att i V75s andra avdelning till exempel så känns det som att det kan bli en toksmäll, för det litar jag inte på någon av de mer betrodda. Att det finns frågetecken på någon mer favorit och så vidare, men ja, man ska vara ärlig också, det är ingen 5 plus omgång rent spelmässigt på det viset. Eller vad nej, känner du? Men, det är, nej, så är det ju om man bortser från med extra pengar, men med extra pengarna är det 6 av 5 såklart. Ja, men givetvis, men alltså, rent så som loppen ser ut, om det hade varit en normal omgång. Ja, men så håller jag helt med om det, det har varit en okej omgång liksom, sådär. Man har kunnat göra något kreativt. Ja. Vi kör igång då, Patrik. V75-1. 2140 meter med voltstart. Vi kan räkna med 2-3 omstarter här i alla fall för att få in några extra millar till omsättningen. Favorit i nuläget 6, Joint Chief. De har ju pendlat de där 2, 5 och 6. Det är ju lite drag på 6 sådär. Vad har du för take på V75-1? Taken är ju såklart att Björn är favorit på att komma till ledningen med Joint Chief. Högst sannolikt att han gör det. Är inte helt såld på Joint Chief på det sättet. Så att visst, han kan komma till ledningen och han får bestämma. Och då kan han absolut vinna. Men det är ingen som jag vill gå på det sättet. Jag pratade nämligen med Ulf Olsson på vägen hit ganska så länge i telefonen. Han är väldigt, väldigt nöjd med hur Great Time Trot känns. Han tycker att han har lyft sig någon nivå. Han sa dock att när det gäller det fjärde spåret som man hade näst senast som det blev, så ska man inte ta den starten för allvarligt. För det berodde på att det var en häst som var struken invändigt om Great Time Trot och att volten leddes perfekt. Och därför fick han också en väldigt bra start. Han sa det är knepigare idag att få en bra start ifrån det här femte spåret. Jag tror att han går iväg felfritt, men det är svårt att få någon pangstart idag, som han uttryckte det. Däremot så tycker han att han har en väldigt, väldigt bra häst
för klassen och han var klart uppåt vad gäller möjligheterna idag. Så att, nej, han var pigg på uppgiften idag och brukar ligga ganska så lågt. Han hade bra känsla för Great Time Trot. Så att, det är väl bara att ta in det tycker jag också när han säger det, i och med att Uffe brukar ligga lågt. Trafantasen skriver att det är kallt att låsa på 5 och 6. Varför är det kallt att låsa på 5 och 6? Det blir ju tråkigt att dubbla när båda är spelade på typ 35 plus, för att då ger ju den andra hästen inte någonting. Men med tanke på att de är under 30 så tycker jag inte det är fullt lika kallt som det är gärna. Om man nu vill göra det, nu säger jag inte att jag ska göra det, jag bara säger det. Jag håller helt med om Great Time Trot. Jag är helt säker, så säker man kan vara, på att Great Time Trot är bästa hästen i fältet. Man hör på Ulf Stenströmer att han säger i intervjuer att det här är en häst för silverdivisionen redan nu. Han gick väldigt bra i Stenströmers debut. Han gick bra gången efter också. Även om jag tycker att Stenströmer bara pratar om att det var dagens snabbaste avslutning. Jag vet inte fan var han fick det ifrån. Det ser inte ut. Det var så. Han går ändå inte förbi ett par av de invändiga hästarna. Men han gick ändå fullt godkänt. Nu är det då barfota runt om. För första gången i Stenströmers regi. Jag tror inte han kommer till ledningen precis som du. Ett är nog ganska snabb ut. Tre är ganska snabb ut. Men framförallt är Joan Chief väldigt snabb ut. Kan han slå Joan Chief från dödens? Ja, det kan han. Är det favoritscenario? Vet i fan. Öppnar det för någon annan? Ja, det gör det. Jag tycker att han är första hästen i Great Time Trot. Jag tycker att han är ett spikbud för att man gör någonting av loppet. För att skulle det vara så att Joan Chief inte kommer till ledningen, för det är just det scenariot som är värst för honom. Det är dödens på Joan Chief. För då måste han köra mot Joan Chief och de där bak. Men i många andra scenarier där han är felfri så kommer han kunna styra det här ganska bra. Så ja. Inte en sportkepp så att 5 tar ner 6 från dörren, säger Snytbänk. Oj. Nej, man får tro olika. Av dem där bakom, mest intressant, helt klart 12 Ocean. Nu är det Erik Adelsson upp istället för Jimmy Dahlman, två senaste. Det är barfota runt om på Ocean. Han har ju gått så tidigare, men det var ett bra tag sedan. Spår 12 i voltstart med 11 struken är inte alls dåligt. Han kan komma ganska bra på det. Snackade med Marcus Lilius igår som satt i bilen med Mats. Och Lilius som vann med honom för 4 av 5 starten sa att han tror att barfota kommer vara bra på den här hästen. Galoppen senast tar man inte så enkelt på. Intressant till 5%. Många surrar ju om Micke Sting, du bland annat. Jag har ju lite svårt att köpa den. Pallo, lägger du texten om varför du gillar honom? Fastnade för honom tidigt som treåring. Tyckte att det var en otroligt fin häst. Trodde han skulle ha med några årgångslopp att göra där också. Så som han såg ut där under vissa delar av treåringssäsongen. Sen tappade han ju formen där. Men tycker att han har kommit tillbaka på ett väldigt bra sätt. Det var bra som tvåa näst senast också. Så att, jag tycker att det är han som är högaktuell och given tredje häst bakom Great Time Trot och Joint Chief. I mina ögon i alla fall. Sen är ju åttonde spåret vad det är. Nu lär det ju klaffa därifrån om beroende på vad som händer med My Dreams då. Men det är väl risk att det blir tredje invändigt om man inte hittar ut Sjöström. Så att, av den anledningen så är det ju kallt. Men rent hästmässigt given i segerstiden som jag ser det. Jag tycker att det är en skitfin häst faktiskt. Jag tycker att ett My Dreams är lite överspelad. Jag tycker att han borde vunnit på Badanero och fått ett par starter sen. Oskar skrev att han travade åt sista svängen och är kastrerad efter det. Inte helt såld på honom. Det han har visat här nu. Nu har han ett lopp i kroppen och borde väl gå framåt med det. Det är väl det som talar för honom. Han kan få reglera när det är barfota. Men han har ingen jättekänsla. Hur gör vi V71 då? Ska vi försöka att inte... Jag gillar 5, vi tar med 6. Ska vi ta med 8 då? Vi ska absolut ta med 12. Vi ska ta med 1 och 2. 2 känns ju ändå lite överspelad med vanlig vagn. Men ändå stallform vann enkelt senast. Magnus kan lösa det mesta. Vi läser att Rickard Skoglund vill köra spets med Forbidden to Rest. Som varit ute i något Margareta... Nej, det var inte alls. Det var en final senast. Vad har du för take på den från Stall Elving? Nej men faktiskt att Rickard är lite små uppåt på Forbidden. Men det är ju som jag sagt tidigare här i Twitchen. Jag tycker att han har lite svårt att vinna i den här klassen ändå. Han står väldigt tufft inne på pengarna också. Så att för mig är han inte jättetidig. Nej. Han har tjänat 280 000 David. Så att jag tycker inte att det känns.
Han är precis inne i klassen, så att jag tycker inte att han är tidig. Nej. Då tar vi alltså 1, 2, förlåt. Vi tar med 4. Jag tror de andra är för bra. 1, 2, 5, 6, 8, 12. Ska vi låsa så? Alltså jättesusan är 9, Jameson Kove. Han satt ju fast med rubbet senast i Norge i det loppet som Moni, vad heter den? Moni Viking, ja, den jag spikade från spår 9 där, Frode Hamrehästen. Mm. Det är ju om man... Wall of Money. Wall of Money, förlåt, tack. Jag är helt snurrig i skallen här. Om ni väljer mellan 5 och 6, vem tar ni? Ja, vi tar absolut 5, Joshua Kimmich. Eller jag gör det i varje fall. Ja, klir 4. 1, 2, 5, 6, 8, 12. Är vi överens så, eller? Ja. Och så chansar vi bort 3, 4, 9. Jag tror mycket lite på 10, 3. Vi har pratat om det, Mag X. CX, vi tycker det är pinsamt uselt av Henry Ormoen. V75-2. Mm. Ett öppet kallblodslopp. Favorit 9 Svarte Petter som kan galoppera var som helst i loppet. Vad säger du här, Patrik? Ja, att han nu, nog med tanke vi tar med 9 i första också. Vårdan skrev det. Jag kör på det. Det är 0,8%. Vi petar in. Sorry, fortsätt. Ja, men jag tror så här att han löser nog uppgiften om han sköter sig, Svarte Petter, för det är för dåligt emot helt enkelt idag. Men det är ingen vi kan lita på för 5 öre, Svarte Petter, eller jag gör inte det i alla fall. Pratade med Uffe Olsson när han kört Svarte Petter, han säger nej, det är ingen att hålla i handen som favorit. Vad tror du själv om din egen grudetrygg vid då, sa jag. Ja, men jag tycker att han borde ha kunnat bättre vid de här 2 senaste loppen. Han fick det på läppen på Bergsåker näst senast. Senast på Umeåker, vilka sitta till 500 kvar. Han borde kunna bättre i slutstriden. Så att, när man pratar om Muffe i alla fall, 2 frågetecken på de 2 mest betrodda hästarna. Vi har ju Prinsen av Sola som är betrodde framme också. Men om vi håller oss vid Svarte Petter och Grude Trygve så känns det ju så där tycker jag. Och där bakom så är det ju stort sett singelprocentare med undantaget av Kruson och Prinsen av Sola. Så jag garderar gärna på här i V75s andra avdelningar. Jag litar inte på någon av dem. Jag håller med vad gäller Grudetrygg vid näst senast också. Han ska ju bara kliva förbi och vinna det där. Så han kommer att köra ett mycket passivt upplägg med Grudetrygg. Kanske det löser sig ändå, men alldeles för mycket spelad. Ja, jag håller inte med Felgen alls. Jag tycker det är helt klockrent att man lyfter in det här loppet på V75. Det andra loppet var ju ganska ihåligt. Vi har redan ett lopp, ett kallblodslopp på kupongen som innehåller 10 hästar med i struken, det är 9 kvar. Sen har vi det här silverloppet, där är det 9 kvar också. Skulle vi ha ett 8 hästarslopp till då, eller? När det är en 120 miljoners pott. Men spelarna måste ju få chans med att slå sina pengar. Det har varit väldigt mycket 5-resäkbrott. Jag tycker det är klockrent att man lyfter in det här öppna kallblodsloppet på kupongen. För mig är det, jag tycker att Svarte Petter är första hästen då. Jag tror att han vinner felfri. Det verkar vara Mats också inne på. Men Mats betonar att han kan galoppera vad som helst och missgynnas mycket om det blir omstart. Ett kraftigt plus är dock att det är springband där bak för alla. Han kan ta längre anlopp. Det tycker Mats är en klar fördel för att han ska klara starten. Men sen så betonar han kan hoppa var som helst. Det är liksom ingen man litar på. Samtidigt är han inte stor favorit. Han är bara 25%. Och det är ju många som ligger lågt här. Många har haft dåligt att träna på och så vidare. Jag har 4 hästar lite grann av de mindre spelare. Det mest intressanta, det vet jag inte om det är, men det kanske är 11 tågaryker. Lopp i kroppen, gick runt ett hyfsat gäng i Boden för 3 starter sen under fjolåret. Satt fast med rubbet senast i årsdebuten. Jag tycker att 4% på den är lågt. Jag vill betala för L13 Målby-Urbin. Hästen går barfota runt om någonsin. Man skyller lite på sämre foder där under en period. Har tränat i Västholms raka och man verkar nöjda med den. 4% är lågt. Jag vill betala för 5 skietrym. 1% på den hästen. Nathalie Blom säger att det är därför hon åker till Romme. Betydligt bättre chans än Björlifander i V75-4. Han har visat fart skietrym. Och jag vill betala för 6 porto. Den här tränaren ligger väldigt lågt. Men jag snackar med Öyvind och den här tränaren har inte ens öppnat programmet. Han ligger alltid lågt. Han vill bara alltid ha en peng med sig hem. Nu är det alltså Körsbö och Magnus och Ljuse i vagnen. Han pratar om att hästen ska gå bäst i ryggar. Men jag tror att det kan vara en helt annan grej när Magnus kör. De 4 av singelprocenterna sticker ut som en del.
Givetvis Svarte Petter, men vi kanske ska ta ännu fler än så. Vad säger du? Ja, men det är, du är inne på någonting. Jag skulle faktiskt kunna tänka mig att betala för Tallmons Viking, hör och häpna. Jag vet att Bergdahl inte vinner i alltså på V75, men den är inte så tokig faktiskt. Nej, jag skulle kunna tänka mig att betala för många. Tågaryke gillar jag också, som du är inne på, David, 4%. Tycker han är väldigt, väldigt tidig. Men vi går över på här. Alltså Tallmons Viking och Tågaryke. Ja. Vilka kan man ta bort då? Alltså, den här Klackpansar nummer 8, den vann alltså, eller den var med i det här loppet förra året och gick omgången på Valla. Då var den sexa på 24-9, en jävla bra tid. Ska sägas, med det här gänget, eller det här gängets mått mätt, inte startat upp på länge och verkar inte överdrivet jobbad. Det känns långsökt att den ska vinna. Jag säger inte att den inte kan vinna, men jag säger att det känns långsökt. Långsökt att Frosta ska vinna, tycker jag. Ja, det kanske det är också på Julia Nilsson, men jag tycker ändå inte det är helt chanslöst faktiskt. Jag kan tänka mig att ta alla. Vesslemoen tycker jag man ska ta med om man garderar. Jag tycker man ska ta med, ja, de vi har sagt utöver det. Ska vi ta alla här då helt enkelt och hoppas på smäll? Gör det. Gör det, nu har jag fått de vi gillar mest helt enkelt. V75-3, favorit här, 3, Santis Hilton. Vad säger du här, Patrik? Vad var det du sa, David? Hur länge sedan var han fick vila? Ja, han har startat varje månad sedan oktober 2022. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt, det är det. Mm. Varje månad sedan oktober 2022 har han varit igång. Mm. Sen går det inte att komma ifrån ändå att uppgiften idag blev väldigt, väldigt passande med läget han har fått, men ändå, och Ready Tonight nu blev struken, men och det är risk att han kanske kommer till ledningen i tidig skede, men jag tycker ändå att det finns några stycken här som inte har dragit speciellt mycket sträck överhuvudtaget, som är klart dugliga. Då tänker jag på nummer 3 Cab Frontline framförallt, och så Jerka Sting som har 14% just nu. Vi vet ju vad han kan i sina ljusa stunder också. Så att jag garderar gärna Santis. Jag vet inte vad de säger här i chatten, men jag tycker Cab Frontline framförallt är den som är alldeles för lite spelad. Mm. Ja, jag håller med. Alltså Santis Hilton, det är ju starten är ju speciell här. Jag snackade med Mats länge om starten. Och, alltså han är snabb, Santis Hilton. Han är inte sådär överdrivet snabb. Och framförallt så går det inte att köra på honom för länge. För han har galopperat någon gång in i svängen och sådär. Mm. Mats tycker att det är en bra silverdivisionare. Han har suttit fast på honom 2 gånger i rad. Och tycker liksom verkligen att han ska ha bra chans liksom från spets. Det är ju snack om vad Westholm vill göra sida sida. Vi vet ju att Mats kör en del åt Westholm. Jag tror inte det är någon faktor i det här. Men det är ändå värt att ta med i helhetsbedömningen. Miles Dreamboy vinner inte ihjäl sig. Men har lopp i kroppen. Och man får känslan att Westholm är lite påställd. Det i kombination med att Santis Hilton är bäst på vintern. Det har ändå blivit lite varmare nu. Visst, det är barfota på honom, men jag vet inte hur positivt det är. Jag tror att han skulle gynnas relativt sett om alla fick gå med skor. 44% på honom. Det är ju så här att både nummer 7 Triton och 10 Jerka Sting är ju väldigt snabba hästar. Och med 9 hästar kvar och bara i fältet så kommer de sitta bra på det. Jag har inte den där super, alltså jag hade någon video här i början av veckan som på Gamle Cabin där jag spelade honom till 2,50. Jag tycker väl det är ett anständigt spel. Det är 40% segerchans. Nu är jag 44% där och det är liksom en annan grej att spika på V7 när det är 85 miljoner extra. Jag kommer att vilja gardera. Jag kommer att vilja gardera i första hand med 7 Triton som får Ekevagnen och 10 Jerka Sting som är väldigt snabb. Men jag vill även ta med 2 Mars Dreamboy som kan vara ledaren. 4 Cab Frontline. Jag vill ha med 6 Billions till sjukt låg procent. Och 8 Red Hot Roadster. Andra gången barfota i livet. Han gick barfota i 10 000 kronor slopp. En helt annan form då. Men ja, nu så är det annat ljud i källan på den hästen. Det är bättre nu. Jag tror inte han räcker riktigt, men det är ändå bara 2% i ett litet fält. Vad säger du om det? Nej, men jag betalar också gärna för Red Hot Roadster. Jag tycker han är klart bra. Barfota är definitivt en faktor på honom. Han är ganska rejäl också. Mm. Så vilka tar vi bort? Vi tar bort alltså 1 och 9, eller?
Ja. Mm. De kan inte vinna ju. Hej MVE02 mål. Jag tyckte det var jättebra att de gör din hörnäck. Det var ju väntat såklart, men det var grymt. V75-4. Ja, här har vi en tråkig strykning i 4 teknikjäveln. Det gör att spelet koncentreras i 2 hästar. Det är 2 uppgångsdrängen där det trendar kraftigt uppåt just nu. Och 10 Månlycka AM som får Magnus och Ljus i vagnen för första gången. Ja, vad säger vi här Patrik? Du gick ju en del på Månlycka AM i fjol. Men du var lite självkritisk också efter att ha sett om loppen från förra året. Ja, framförallt i den senaste starten då han... Det ser ju otroligt märkligt ut för honom hela tiden tycker jag. Dels från start, hur han tappar, dels hur han får lov att köra på honom för att han inte ens ska komma ikapp klungan. Och så kommer galoppen. Det är inte helt otänkbart liksom att det skulle bli en paus när man såg den prestationen. Och att han är återkommande nu då, efter några månaders uppehåll. Men anledningen till att jag gick på honom där också var ju att jag gick ju på honom dels för 3 starter sen på Rättvik. När han såg så otroligt fin ut. Då var det väl Våle Nikolaj som vann, om jag inte helt fel på det. Men han såg otroligt fin ut i värmningen och hade ju vunnit i loppet. Han hade slagit Våle Nikolaj fram och baklänges den dagen. Om han inte hade galopperat bort sig. Sen vann han gången efter. Och som sagt, senast så var det ju ett stort frågetecken tycker jag. Sen att Mange Ljus kör nu, det måste väl också vara en jättefaktor ändå på Månlycke. Så att, aj, lite svårt hur man ska göra med honom idag tycker jag. Vad känner du? Jag tycker att Månlycke, alltså jag menar, det är ungefär som att Varen skulle dyka upp i gulddivisionen. Liksom. Han var ju bra för något år sedan, han var jävligt bra, han var bäst i Sverige. Men jag menar, han var ett lopp förra året. När var han bra? Han ser inte bra, alltså han ser fin ut i något lopp, men det är ingen ork i honom. Han galopperar, han loppar, han bara ska blåsa till dem, gör han inte det. Gunnar säger att han ligger lite lågt, det gör vi Gunnars stil, men det är nog Österbjörn. Jag tycker att kallbloden behöver kanske mer då lopp i kroppen. Jag vet inte om det är för att de är kallblod eller för att de tränarna inte kör lika hårt som varmblodstränarna, men hästarna har ju länge karriär och det känns som att det är inte som varmbloden där man liksom kan ställa i ordning på ett annat sätt. Det är klart att uppgiften ser tilltalande ut med bara 7 hästar på start och 2 på tillägg och han kan få typ 3 ut. Samtidigt är det så här att det är ju bra hästar han möter. Det är tillägg alltså 1,9 miljoner. Jag snackade med Lilius och Mats igår. De tycker ju att den här Holterjorden är bra. Den var ju inte så bra första starterna för Janne. Men har varit klart bättre de 2 senaste med ett rejält plus på senast. Jag var lite inne på att jänkarvagnen hade positiv effekt. Och, ja, men de höll inte riktigt med. Utan Lilius menar på att han tyckte att han avslutade bra senast. Och Ard är ju extremt startsnabb i voltstart och går han felfritt så är det toppchans att han spetsar. Och Ard är ju lite het av sig och är liksom någon man gärna kan täcka sig rygg på, är min känsla. Nu bestämmer ju Daniel det såklart. Jag tror att vi får se Holterjorden i spets och då ska han ändå slås därifrån. 7%, 8% nu där, jag tycker det är intressant. Det är drag på uppgårdsträngen och visst, han är ju bra när han fungerar och han är bäst barfota. Men han är ändå ganska ojämn. Det finns många exempel på starter där han bara liksom hänger med. Och senast var det väl lite åt det hållet. Och, nej, jag vet inte. Jag är inte helt såld på tanke på att det trendar uppåt. Jag tycker att 7 är klar första häst för mig. Vad säger du Patrik? Hur gör vi där bakom? Jag hinner kolla på lite gamla starter här på Månlycke. Ja, men alltså det är ingen man, jag vill inte gå rakt ut på Holterjorden. Nej, däremot så är det ju väldigt tunt. Det är ju skiktat liksom. Det är ju, går det utanför 2 7 10. Det, ja, kan det göra det? Kan Ard vinna? Ja, Ard kan vinna från hålet. Ard kan vinna från hålet. Sen vill jag bara säga det, alltså Solhöjdens drake. Den är alltså, den går 24,5 senast i dödens på Tangenborg. Den har varit seg i vinter men har ändå liksom kommit igång lite grann. Den är inte stort slagen av bättre kallblod än Månlycke senast. Alltså den går ju liksom i mål med dem. Nu fick han ett tufft lopp den gången. Erik som ska köra nu, Lennartsson är ju inte där. Han kan ju bara sikta på att göra en sak. Det är att pricka in ryggen på Månlycke. Jag dissar inte Solhöjdens drake i den procenten. Alltså när han ändå var ute mot så sjukt bra kallblod senast och är med dem i mål helt enkelt. Vad säger du om det? Nej, och inte på barfotabalansen som vi vet att han älskar.
Det blir en annan aktion i honom i alla fall. Ja. Nej, men jag tar med några stycken då. Ja, ska vi ta med 2, 6, 7, 9, 10. Volt är ju lite spelad. Jag vet inte fan, alltså, det var länge sedan han visade att Volt. Det skulle vara om någon hoppar att han kan hända dit. Men det blir ju dyrt att ta alla. Och exakt, jag tror han kommer hamna en bit in Volt också. Nej, jag vet inte. Jag är så svag för månlycka, alltså det är risk. Ja, men vi måste ändå, det är ju inte samma drag med dem. Sen så i årsdebut och så vidare. Alltså går ett felfritt så kommer den ju hamna tredje in och mest troligt om 6 och 7 kommer förbi, även 2, alltså det, då får den vinna liksom. Det blir dyrt att ta liksom, måste jag försöka korta ner det något lopp. Ska vi gå vidare till V75 5 då. Det här är ett lopp med omgångens största favorit, nummer 4. Antonioni, precis. Antonioni! En häst som var ute i kriteriekval för 3 starter sen, gick bra då och kastade sig galopp bakom bilen näst senast, kastrerad efter det, vann årsdebuten med Nico Huskola väldigt enkelt, men det var ett riktigt dåligt lärlingslopp. Ja, det var ett bluffalopp. Samtidigt så visade han ju jättefin kapacitet där när han var 3 i kriteriekvalet bakom, var det Nori de Quattro som vann det kvalet, va? Han gick ju faktiskt jättebra då och visade att han är rejäl för klassen, men 60% en sån här omgång. Ja, risken, David, är att han kommer till ledningen och ingenting händer. Men ja, det känns ju tvek ändå att gå på honom på ett sånt här system, tycker jag. Jag vet inte vad du känner. Nej, jag kan inte gå på sån här häst. Det finns inte. Jag ger inte mig själv chansen. Alltså, han blir överspelad. Det är hög sannolikhet att han vinner. Han kan absolut komma till spets i ett annat skede. Men som sagt, galopperade ner senast. Visst, var hingst då. Springer och bryter lite. 2-6. Jorma kör utan klocka. Det kan gå liksom, ja, men lite fort mitt i loppet. Det är klart att han har bra segerchans. Det är klart att han ska ha favorit. Men jag menar, 60%. Jag tycker det är magstarkt. Jag känner att dessutom är det så här att han har ju gått med skor hela livet. Och visst, han har ju perioder mött hästar som har lättats. Men det är ju flera här som går barfota nu. Så har det inte varit senast då när han vann. Då var det fortfarande barfota. Så relativt sett så missgynnas han av det ju. Att det är flera som drar skorna. Jag tror vi måste försöka komma undan semi-billigt här. Jag vet inte vad semi-billigt är, men jag är ganska förtjust i 9 Gliding Eagle. Den resten var bra i Björns regi, var skadad länge. 2 lopp i kroppen för Mattias Ljuse, barfota runt om idag. Var slagen på linjen i ett V75-lopp julen 2021. Som sagt, varit borta länge. Men med de här 2 loppen, barfota och Magnus, 3% känns jävligt lågt tycker jag. Elva då? Jag... Ja, 11. Alltså den vet jag att du gillar. Du vann ju mycket. Nu spikade den förra året. Du vann ju att spela in 2 miljoner på dina andelslappar. Ett lopp i kroppen. Har faktiskt kört av Passi 2 gånger och vunnit båda gångerna med Passi. Nog för att man då tycker att Passi är kall. Men det är väl ändå lite positivt. Det här kändes som en semi-årgångstopp där under förra vintern. Att han kunde kanske vara en häst så där vid kvalen och sådär. Nu blev det skit med allting. Men lopp i kroppen nu... Ah, jag vet inte, han är väl grundkapabel får man väl säga. Ja, det måste man säga. Ja. 3%. Jag tycker att avslutningen senast också är bra, David. Han hade inte startat sedan i april månad. Vart ju väldigt sporadiskt startande för Even Younger. Så kom han tillbaka senast och gick jättebra efter ett fint lopp. Så att borde ha flyttat fram positionerna tycker jag till det här loppet. Ja, vi betalar för Even Younger. Mats tycker att Dostojevski tycker att det är en bra häst. Vi vet att Strömberg är i bra form och har betonat att hästen har suttit fast 2 gånger i rad. 2% känns lågt. De där framme då. 1. Irias Stjärna gick alltså med brodd senast i snöstormen på Norge. Nu blir det alltså första barfota runt om i karriären. Det känns ändå som att det är en intressant förändring. Det hajar jag till på varje fall. Och från spår 1 så får hon en bra resa. Nu vinner ju inte Morgan Ivarsson ihjäl sig på V75. Men den gången han gör det får man riktigt betalt. Jag vill betala för 1.
Vi betalar väl för 4 då såklart. Sen är frågan 8, Global Easy Rider. Jag snackade med VS den här veckan och han, dels är det barfota inte de första gångerna. Han säger att han låg lite lågt på den inför, men han tycker att den har visat lite mer än vad han har trott. Han har då 3 raka segrar över 2-6. Första barfota runt om. Känns inte som att han tycker att det är någon stjärna, men ändå att han borde duga den här klassen på V7. Jag vill betala för honom också som 11% här. Ja. Vad gör vi av 3 Cameron? Ja, jag vet inte. Det är bara runt om där också. Mm, jag vet. Jag tycker att det är en mer segstark typ. Ja, det är väl inget sådär som jag helst som jag fastnat för. Det kan jag inte påstå. Nej, med honom på barfota balans. Ja. Så vi tar 1, 3, 4, 8, 9, 11, 12. Ja. Börjar det bli dyrt eller? Ja. Men det är väl inte helt oväntat. Vi får väl hitta på någon bantningsfunktion senare. Mm. Helt enkelt. Mm. Ja. V75-6. Ett öppet storlopp. Men det är ändå 5. Eller öppet och öppet. Men det är ändå 5 otoma som sticker ut här till 42%. Vad säger du här, Patrik? Ja, men ska du börja lite grann här, David? Jag tror att du sitter på bättre stoff här än vad jag gör. Mm. Ja, jag har snackat med Redén här på förmiddagen. Jag har dock inte snackat med Örjan. Det stör mig lite grann, så jag får se om jag får tag på honom här. Redén säger att, alltså, alla kan läsa Redéns intervjuer på hans hemsida, och då är han tydlig med att hästen kom in i hans träning efter juni där förra året. Då säger han att han tror att det är en häst i Margareta Thoma-klassen liksom. Men blir sjuk, kommer ändå ut på Färjestad, bombar runt på 12-2. Vi vet att Färjestad är en sån här bana. Och vinner liksom åkandes. Starten efter. Volt den gången. Klaras på 2. Det var inte många hästar på Volt ändå. Vinner också tämligen komfortabelt i ett liknande lopp som det här. Redén har startat 7 hästar på svensk mark. Ingen har vunnit. Han har haft en sisådär vinter i Frankrike. Jag tycker ändå det finns embryon till bra prestationer bland de här 7 hästarna. Vi hade Ante Larokic 10-7 som 4. 10-7 i andra spår som 4 i årsdebuten på Färjestad. Cabaret Artist. Ja, där var det väl en väldigt snabb avslutning. Hon kom väl inte in i det. Jag tycker Jakob Rass gjorde det bra. Sen är det då Ready Tonight som jag tyckte kanske var lite sämre. Där tyckte väl Redén att han fick stryk av 2 snabba hästar och så vidare. Men Redén har varit tydlig med att hans hästar kommer komma mer och mer. Frågan är om det räcker direkt i årsdebuten för Otoma. Det är dagens knäck, känner jag. Mm. Vad känner du? Skitsvårt bakom ju. Ja, bakom är det ju ganska låg klass. Det är ju 4 Cappuccino d'Anvers. Den avslutar alltså riktigt bra i final, semi till Breeders' Crown och sen även i Oaks Constellation förra året. Men det är årsdebut och nu säger jag visserligen skön att den är rejält tränad. Men voltstart har ju tidigare varit ett kraftigt problem för den här hästen. Det är, kolla när skön kör på Bollnäs förra året i maj. Då hoppar den i galopp från 1. Gick ju från 10 gången innan. Men voltstart känns som ett kraftigt minus. Det kommer många hästar på start och rörigt. Sen är det ju i så fall Ultraviolet då. Men för fan, Ultraviolet är inte 20 meter bättre än Otoma. Det finns väl inte en chans. Plus eventuellt lite trafikproblem. Eller? Nej, hon är ju rejäl liksom. Men det är klart om Otoma går felfritt så blir det tufft för alla, tror jag. Om man alltså hon har ju inte visat, alltså, hon har ju inte, hon klarade på 4 för 5 starter sen, då körde Ivanov på Bollnäs. Alltså hon har ju aldrig ska inte säga, så bara kolla här. Det är i så fall i Gävle i debuten hon galopperar i volt, annars har hon klarat volt varje gång. Och Örjan vet ju att han får ta över spetsen mest troligt av alla, kanske utom 4 då, men den tror jag inte är tillräckligt snabb. Jag säger här, Evgen Ivanov kör, och då hoppar hon i debuten, det gör hon faktiskt från spår 4. Men det är ju också den 29 juli 2021 i en annan regi. Det enda jag är lite tvek på, liksom, jag ifrågasätter inte Otomas kapacitet, att hon är klart bäst i det här. Som du säger, de pratar Margareta Thoma-klass liksom, om man sitter och funderar. Men
det är just det där att de inte har startat, och det är det han säger, ta dem med lite försiktighet när de kommer ut första starterna. Ja. Så är det. Jag håller med. Det är mer det liksom som jag ställer frågan till. Så är det. Men om hon tänker att hon var jättebra, trodde han, blev sjuk, gjorde två starter, var enorm i dem och var ändå inte så bra som han tror att hon är. Då känns hon ju bra i jobben igen, men det är klart, det är en vecka längre fram än förra veckan, så att varje vecka som går kommer ju Redéns hästar gynnas. Men frågan är om det räcker. Det är 42%, det är ett femte spår, men vad gör vi bakom? Ska vi dubbla? Det känns ju liksom, vi måste ha spik, alltså vi har ju två avdelningar på oss, så vi backar lite grann. Men vi är uppe i 12 862 kronor nu. Vi måste agera liksom. Mm. Eller också går vi på Otoma. På att Daniel känner sig så trygg med kapaciteten på henne. Ja, men han säger att hon känns jättefin i jobben. Alltså, han tycker hon känns bra. Så är det. Men jag vet inte hur jag ska lösa loppet annars. De man vill ha med, det är 11 exakt demant. Ja, på barfotabalansen. Första barfota runt om. Mm. Vem har störst chans? Nurmos favorit eller Otoma? Jag skulle säga att Nurmos favorit har nog lite större chans, men den är också rätt mycket mer spelad. OKB, vi gärna ser Elysia i spets. Ja, den räcker inte från spets B-stet. Sen så jag fattar att det kan bli problem för Örjan, absolut. Men vi måste spika någonstans. Och jag föreslår... Vi går på Otoma. Reserv. Exakta man. Ja. Vi är uppe i 12-8, så vi får göra någon justering längre fram. V75-7, favorit här, 5 i Konoras. Vad säger du här, Patrik? Pratade med Folsson som har hyfsat bra koll på i Kolmerast från den tidigare regin, och han sa det att det är en häst som växer när han kommer i ledningen, även om han vann ett lopp där på Gävle, var ryggledaren. Han slank ut där, 150 kvar och 200 kvar och växlar ner dem. Det är om man kommer till ledningen då. Krakas tar ju ledningen initialt. Det är ingen som tar en längd på henne. Men henne släpper de ju alltid med och kommer göra så idag också. Så att det är om Ikon med Rasse först fram då. Det är väl det i så fall. BG Pastor Jonte kommer de ju också ladda med. Så att ja. Men jag känner så här också. Jag sa det redan till dig tidigare i veckan här. Pratade emot mig själv lite grann när Redén tar ut årsdebutanter. Jag kanske vill se något lopp på dem först, men jag var ju inne på att In Love Me Rust skulle kunna duga från det här utgångslägen hade på förhand. Nu har ju nerstruken två spår sedan Will.i.am tidigt strök, så nu ger Villa här idag också. Och struken, nerstruken till spår 10. Alltså, jag tycker han är väl lite spelad, måste jag säga. Ja, det är ju bästa hästen i fältet, tycker jag. Alltså, så bra som han var förra hösten, det hade han framspår så det var toppchans. Nu är det där med Redéns hästar och sådär, men han tycker det är bra. Jag pratar med Redén. Redén tycker ju, lyfter även dock fram I'll Find My Way Home lite grann, trots tre galopper. Han menar på att hästen är dels är ganska startsnabb. Mange kör, jag vet inte, det är mer bytet som är grejen där. Vanlig vagn spelar absolut ingen roll. Han tycker inte biken har varit en fördel. Men just kort distans känns som ett plus. Han lyfter faktiskt fram den, alltså av de vi pratar om och sådär. Sen är det så här att jag är inne på att Ikon Meras har bra chans att komma till ledningen. Jag tror att alla invändigt utom tre släpper. Det finns i boken att tre kan släppa. Dock är det med BG Panser Jonte som går i jänkarvagn med det första eller andra gången, va? Och är sjukt snabb. Man kan ju bara kasta iväg honom. Och kommer han iväg, jag tror inte att han släpper. Blir det lite körning att Mats vill svara lite grann, för att han vill inte ha rygg på BG Passer Jonte. Ja, men då blir det kanske fyra längder fram för Ikon Meras. Och jag tror han kan vinna från döden, så jag tycker han är jävligt löpvärlig. Och de här förändringarna med Open Eye, barfota och jänkarvagn är intressanta. Samtidigt blir han 35-36%. Det är ju inget man vill ha om det blir döds. Det är en jävligt spekulativ spetsstrid här, känner jag alltså. Mm. Ja, jag tror att 12 är bästa hästen, ja. Ja,
Ja, jag tror också 12 är bästa hästen. Men och nedstruken två spår och sådär. Men det är ju det där med Redéns hästar igen. Det är precis som att förra. Ett kan svara ut. Ja, jag tror alltså ett är ju ganska snabb ut, men två är jävligt snabb ut och sex är jävligt snabb ut. Ja, det är inte många som luggar Weekend Fun på någon ledning, men eller luggar. Hon hade ju bättre spår än Weekend Fun, men hon tar definitivt ledningen tror jag initialt. Current Leader är snabb också, men han står ju stentufft in och känns ju mer som att han startar för att det är hemmaplan. Jag har ju så svårt att plocka bort 12, jag David, på V75-systemet. Jag Ja. tycker att han är lite spelad, ja. Tror Ska dessutom han vi får göra lite ett lås körning. här då? Låsa här på 5-12 då? Vi kanske får banta lite grann i något annat lopp då? Ett miraslås. Ett miraslås. En som är underspelad är ju Xerxes Millpond. Den kan komma ganska bra igenom med tanke på att alla invändigt är mer eller mindre snabba ut och ska laddas. Men nu är det fiske. Nu är det djuphavsfiske. Mm, jag vet. 5-12. 5-12, Niva. Krakas har varit ute i silver, vinner det här enkelt. Men Krakas duger ju aldrig. Krakas är ju en deltagare i loppen. Jag tycker Krakas överspelat till 12%. Min känsla var Men de att ska ju släppa med det Kraken, beror ska de inte det? på. Ja, det tror jag inte att det är spikat att han släpper. Men jag tror att det är god chans att han släpper om Ikon Meraz kommer. Så kan jag säga. Sen så är ju taktiken alltid liksom, den är ju öppen ju. Ja, det var det oss. Gidra inte om Krakas. Vi gidrar inte om någon hästföljande. Vi pratar och resonerar om spelobjekt på V75. Så att, Ja, ska vi köra 5-12 till att börja med då? Ja, 5-12. Då kostar alltså systemet 25 papp. Ja, men vi får banta. Ja, men ska vi banta? Vi kan ju se, vi kan komma ner lite grann kan vi komma ner så att fler ändå får en rimlig Draken, chans att vara med. betalar du för draken? Vilken är draken? Såld höjden. Ja, men den vill jag inte ta bort. Nej, okej. Okay. Jag tänkte att det var ett dyrt check. Ja, det är nog ett ganska dyrt streck. Jag menar hålla på Tar vi bort klipp. Billions och Red Hot Roast så kommer vi ner på 18 och 3. Om du Men tar då är bort. det ju. Jag vill inte ta bort Red Hot Roadster, ja. Nej, jag förstår det. Inte på barf. Inte på barfen. Nej, och tar vi bort det kallblodsloppet så sparar vi inga pengar ju. Alltså de kostar liksom en lax per streck. I början, så blir det lite mer såklart. Poker, vilka står 20 meter fel? Således drake, ja men det är ett litet fält och jag tyckte han var bra senast, Poker. Jag har bara 2%, jag vill inte steka honom. De undrar här, sign me up Yankee, Patriks drag från podden, tog ni med den? Hon ligger jävligt lågt på den ska sägas. Det gör hon faktiskt. Tycker att Det den är gjorde några knogigt. bra lopp där. Visserligen är mycket billigare sällskap, men jag tyckte att den var fin här när den vann de här två loppen. Tänkte att den var inmatchad, men den har inte startat sedan november den heller. Ja. Ja, så hur gör vi då? Burra tycker vi ska ta ställning i sista. Ja, det är ju 12 lax per streck. Jag tycker det är ändå en okej dubbling med tanke på att han är nedstruken två spår i Lamoras. Han är ju väldigt bra sprinter. Det är ju körningen. Det är klart att BG Passagiont är, visst, jag köper att han är underspelad, men någonstans måste vi ju gå kort liksom. Det går ju inte att ta alla två spikar. Ta två spikar, jo. Palmonspik. Vart man hånad för att man nämnde den. Nej, jag vet inte. Ska vi
Vi pantar i första då. Jag ska säga det här, jag har ingen feeling för My Dreams. Men då måste vi ta bort någon mer. Inte jag heller. Inte jag heller. Vi tar bort My Dreams och James som KV då. Då kommer vi ner på 18 och 3. 2, 5, 6, 8, 12. Ja. Tycker jag. Ja, men vi gör så då. Jättebra lösning, Niva. Det är ju, jag stör, vinner My Dreams, det kan jag leva med. Den är 8%, det har inga problem. Ja, skit i det. Ja, jag orkar inte. Däremot så blir jag kräks om James som KV vinner. Men vad fan, man måste ju ta ställning. Jag tror ju att 5 är för överspelare. Eller 5 är för bra. Och 6 i andra hand liksom. Hur många måste du steka? Hur mycket kostar James som KV? Nej, nu kör. Ja, men visst. Nej, men han kostar 4 lax från 18 till 22. Det är ganska mycket. Ja, precis. Men skulle du inte kunna ta bort... Vad kostar varje sträck i kallblodsloppet då? En lax kostar första, sen kostar andra 2 lax. Alltså, jag har svårt att säga exakt hans vinna. Ja, jag tänkte om du ville behålla James som KV och ta bort typ Frosta och några till sådana här i andra. Ja, men vi vet ju kallblod, lågklass, allt kan ju hända liksom. Alltså, det är ju sånt lopp, det är så jävla äckligt liksom. Och vi sparar inte så mycket, så vi tar och redan har alla där. Okej. Ska vi ta med... Ska vi göra så här då? Vi tar med Jemsons KV och så tar vi bort Billions. Ja, det gör vi definitivt. Ja, absolut. Ta med Jemsons KV. Jävlar, vad var det för djur? 18-9. Var är Dahl med på den förändringen? Jajamän. James som vinner, inte det är lugnt nu. Men Monica är inte så bra längre, Ram Jungle, tror vi i alla fall. Jag tror inte det, men då får han visa det. Fan. Ja, men vi kör så här då. Jag är så jävla i valet och kvalet på vad jag ska göra med Monica idag. Ja. Det slutar med att jag spikar Monica, kommer jag få från dig. Fan, kan du spika den formlösa jäveln? Vi våndas av olika saker. Man gör ju det i livet. Och jag har en deponering här, för jag noterar att jag inte hade något salve. Måste... Innan jag öppnar systemet. Öppna sistet, jag ska Karja, jag ska. Gul. Ja, precis. Ja, men på mitt ATG-konto har jag varit gul. Det är helt korrekt, K-fisk. Voddan, jag törs ju knappt säga det här, men jag måste sitta här i holken och titta ut i lite värmningar vad jag spikar idag. Men jag ska kasta ut vad jag känner. Jag tror att Månlycke löser uppgiften ifrån tredje utvändet. Men... Jag ställer en fråga nu, öppen. Ska vi köra systemet 2 eller 3 gånger? Det är jävligt stort intresse. Det kommer att ta slut på 10 sekunder om vi kör 2 gånger. Jag känner att jag vill ge alla chansen. Det är klart, blir vi ensamma, ja, då får vi dela de där 120 på 150 istället för en mille var. Jag vet inte vad folk säger där. För egen del så vill jag hellre köra 2. Det gynnar mig bättre, men det är 401 kronor på andel. Max 2, gör ett mindre. Ska jag göra ett mindre i så fall då? Mm, vi kan göra ett mindre. Vi kör 2, vi kör 2 och så kör vi ett mindre också, för det är sånt jävla läge idag. Bra förslag, Vodan. Ja, vi gör det då. Jag öppnar, det är streamsystemet live, V75 idag, 401 kronor. Vi gör ett mindre strax. Vi har 6 minuter på oss. Det här kör vi 2 gånger. 3, 2, 1 öppnas där. Jajamän. Så, och så ska jag bara importera över systemet så att det finns. Så jag kan släppa det. Detaljer och reserver där på. Ja, så. Exactement! Är det slut redan? Ja, det är klart det är slut. Vad tror du? Jag tror folk här tycker det är kul att mysa och så här. Vi har öppnat mindre. Jag ska bara
få till det. Ska säga, hur gör vi då med det mindre? Ska vi gå ut direkt och spika? Pang, boom! Vi spikar Great Time Trot på den. Och tar ställning. Hör du mig, Patrik? Ja, ja, absolut. Fan vad du är svår att få tag i, Patrik. Saha Kangas. Vart har du försökt nå med då, Saha Kangas? Jag skrev till dig på V86-system, men det är sällan du vinner och kollar där. Ja, där det är jag jätterisig. Ja, precis. Ja, vi tar det sen, Patrik. Vi kör igång ett mindre här då. Vi spikar Great Time Trot på det. Patrik. Gör det. Great Time Trot spik på det. I första, fem i första. I andra, Patrik, vill vi göra någonting? Ska vi ta bort Frosta, Klackpansar? Ännu mer du vill ta bort, Patrik? Jack Emmer tror jag inte kan vinna. Ja, han låter ändå lite. Vi gör med Jack Emmer. Vi tar de två bara. Tredje. Vi tar med Billions där då. Det är inget annat vi gör där, va? Nej, tar du med den som extra, ja. Ja. Ska vi gå kort sen i kallbussloppet? Ska vi gå då på 2-7-10 där? Ja. Femte. Där vill jag ha kvar samma hästar. Jag vill inte spika den Antonioni, utan jag kör den garderingen på samma. Jag vill ha en pass i tidigt. Ja, en pass med. 1, 3, 4, 8, 9, 11, 12. Och sen bakom Otoma då. Vi tar 4 måste vi ha med, 11 måste vi ha med, 13 14. Måste vi ha med, 14 måste vi ha med. Fan, det blir dyrt här också. Och så kan vi spika in Love i sista på den då. Nej, men vänta här nu. Vi är inte klara än. Är det någon med vi ska med i sjätte? 4. Fan, jag har rankat här. Jag har rankat 16. 5, 4, 14, 11, 13. Ja, det är 7 nästan. Ja, vi kör så. Vi låser på dem bara. Ja. Vi låser på dem. Jag säger dem igen, Dahl. 4, 5, 11, 13, 14. I kallbussloppet. Eller förlåt, i sjätte. Och sista, Patrik. Jag kan tänka mig betala för I'll Find My Way Home, BG Pastor Jonte och Xerxes Millpond. Men vi måste gå tillbaka och banta i något annat lopp. Det blir liksom lite för... Men ta bort Billions igen då. Ta bort Billions igen då. Ska vi banta lite till i kallbussloppet då? 14-15 då? 14 vill jag ha med. Vi tar bort Grundetrygve såklart. Den är 12%. Den tar vi bort såklart. Det kan du göra. Ja, men vi måste ta bort fler. Den här Klackvida, den har väl inte startat ett lopp? Var det inte det fan vad han skrev om den? Var det inte någon sån skit? Klackvida, fan han skrev. Det var någon... Just det, haft dåligt att träna, bara gått ett jobb på banan. Vi tar bort Klackvidar. Tog du bort Trygve också? Ja. Vi tar bort Talmons Viking. Jonte Bergdahl får vinna, för han får vinna på V7 i så fall. Okej. Okay. Eller? Mm. Eller är du med på det? Eller? Så att jag inte, vi gör det ihop liksom. Det är väl bara en sån där jag känner att han är helt... Nej, men vi tar med honom då. Vi tar med honom då. Vi tar med honom då. Ja, vi har två andra. Vi har med idag 1, 2, 4, 5, 6, 7, 9, 11, 13, 14, 15. Vi måste banta i något lopp till. Ska vi ta bort den här Cameron i femte? Patrik. Ja, det kan du göra. Den har jag ingen feeling för. Cameron tar vi bort. Vi tar bort Red Rose också för den här kostnaden. Det är ändå spår 8. Ja, jag köper det. Ja. Bra, 12 lax blir på den. Jag ska bara säga vad det kostar. Det blev lite... vi tog bort 8 i avdelning
tre. Så vi har 2, 3, 4, 7, 10 där. Ja, precis. 12, 3, 7, 5. Vänta. ...263 på andel. Jag öppnar streamsystem, lilla streamsystemet live då. Ska vi se här. Live. Femte andelar, vad sa jag, 200, 2, 6, 3, tjoff, tjoff, femte max, 100, okej, 3, 2, 1, där öppnar jag. Så, vi måste bara ta och bestämma en reserv på spiken, Patrik, vi gjorde inte det. Vi har alltså Great Time Trot i nuläget, ska vi ta... Det blir ju en cheap som får spelen. Gå på Micke då. Vi tar Ocean. Micke tar vi då. Din idé. Micke. Så. Och så kan jag importera in den så den är klar. Ja men vad bra. Fan vad bra. Då ska vi över någon minut här. Ja. Då har vi två lappar att följa. En med spik direkt kan man. Och så en med spik i sjätte. Vi hinner inte fasta odds idag. Jag vill säga att det är rullpott på challenge. Det är 40 lax extra. Det blev en vinnare där förra veckan. Så att det är lite värde. Men det är klart fokus på V75. Tyvärr hinner vi inte fasta. Ja. Tack så mycket för visat intresse allihopa. Tack så mycket Dahl. Önskar alla lycka till. Jag lämnar in de här strax, Bo. Du behöver inte oroa dig. Gå in och köp Crazy Frodo. Precis. ATG.se/dalatravet om man vill vara med. Det finns fler system. Det tycker vi är dåligt, Nubban. Vi tror inte på undertryggve. Ta hand om er. Glad på oss.